Som programmerare är vi ju fantastiska, eller hur? Vi kan inte fela. Det går inte. Programmerare kan inte fela. Användare å andra sidan, de felar. De gör det stup i kvarten och de gör det gärna skulle jag tro. För att kunna hantera fel i programmet som vi håller på och skriver så vill vi ju kunna avsluta programmet på ett snyggt sätt även om någon skriver in åldern de har med siffror eller förlåt med text istället. 38 och en halv kan någon tänkas skriva in som en ålder. Det vill vi ju inte ha. Vi vill ju ha 38,5 i sådana fall. Folk kan göra de mest konstiga saker. Ni anar inte. Jag såg själv en människa en gång som gjorde något jättekonstigt. Det som händer när någon gör någonting konstigt, när någon vill läsa från en fil som inte finns eller matar in ett variabelnamn eller en textsträng på ett felaktigt manér. När någonting konstigt händer inträffar något som vi kallar för en exception. En exception är ett fel som programmet kastar i ansiktet på oss. Vi vill möjligen inte avsluta ett program med att det kommer upp en ruta med ett stort kryss på där det stod att ett okänt fel av typen 13749B612 har inträffat. Vi vill göra något snyggare än så där. För att kunna göra det så använder vi exceptions. Saker som kan gå fel i vårt program. Alla de sakerna som kan tänkas gå fel skriver vi inom ett så kallat try-block. Därefter, efter try-blocket, så skriver vi ett eller flera stycken så kallade catch-block där vi fångar upp exception som kan inträffa. Låt oss säga att någon vill mata in ett heltal och man skriver in en textsträng istället. Då händer det ett exception, det inträffar ett exception, vårt system snappar upp att en exception har inträffat. Har vi då skrivit vår programkod inom ett try-block så kan vi då med hjälp av catch fånga upp det här exception och göra någonting vettigt istället. Vi kan be användaren att mata in namnet som en eller mata in åldern som en siffra istället. Eller vi kan hantera om folk vill läsa en textfil som inte finns så kan vi säga till dem att nej, den där textfilen den fanns inte. Vi kan ta hand om felet och göra någonting med det på ett betydligt vackrare sätt än att programmet helt enkelt bara kraschar. Så, vi kommer att kika på hur vi kan göra try and catch-satser för att hantera fel. Vi kommer även att kika på hur vi kan göra för att själva raisa ett exception eller throwa ett exception. Vi kan själva, när som vi än önskar, använda ordet throw för att ge upphov till en sån här exception. Vi måste inte vänta på att systemet ger en exception. Vi kan själva se till att fixa det där med exceptions också. Så där, vi tar och sätter igång och kikar på allt som har med try och catch och exceptions att göra.